Men ja, då får ni inblick här i lite julförberedelser så här dagen för laxdoppardagen. Långt där ute, svårt att se, ligger båten. Här har vi en slagerhund. Hej Blackie. Hej, han säger god jul här, ja. Och hej. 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 Vad är det här då? Här håller jag på att göra såsen till en begravd lax. Mm. Och här har vi potatisskal till Tobbe. Som ni ser. Så jag tycker det här.